välkommen till kursen att leda i förändring utifrån kund, affär och människa. Hur du kan nå full effekt genom strategisk samverkan. Först behöver vi förstå förändringen i sitt sammanhang utifrån ett helhetsperspektiv. Varför gör vi den här förändringen överhuvudtaget? Men det räcker inte, utan det måste också bli begripligt för mig. Så jag måste bryta ner det i detalj och förstå. Vad innebär den här förändringen för mig? Ja, vi tror ju som Einstein att det är så otroligt viktigt att man faktiskt tar fram ett mål. Så att man vet vad är det jag vill åstadkomma, vad är det jag vill uppnå. Och att man tar vara på företagets naturliga drivkrafter och förmågor så att man kan nå det här målet på bästa sätt. Jag jobbar väldigt mycket själv med att blanda grupper så att vi har olika erfarenheter och olika personlighetstyper i våra team för att uppnå bästa resultat.